Vi ska fortsätta den här distansutbildningen med att titta på ytterligare ett skärmläsningsprogram som heter JAWS. Och till skillnad från ZoomText skärmläsningsdel är detta då ett renodlat skärmläsningsprogram som alltså återger allting som finns på skärmen i form av tal eller återgivet via en punktdisplay i punktskrift. Vi startar JAWS här. Aktivering, dialog. Och om man nu har en licens för JAWS så får man inte upp den här dialogrutan. Men däremot om man har laddat ner en demoversion av JAWS så har man möjlighet att köra det i demoläge. Då fungerar det så att man kan använda sig av JAWS i 40 minuter och när den tiden börjar närma sig får man upp i valmeddelande att demotiden håller på att gå ut. Det valet man har att göra då om man vill fortsätta med JAWS det är att man startar om datorn och startar JAWS igen och har då 40 minuter. Så jag väljer kör i demoläge. Jag tar upp JAWS-fönstret här och det första man ska göra här det är att gå in under inställningar. Inställningar menu. Använd pil upp och ner för att flytta mellan valen. G. Och så väljer man standardinställningar där. Grundinställningar, dialog. Och här har man ju möjlighet att välja om man använder sig av en bärbar dator. Laptop. Eller desktop. Laptop. Jag väljer laptop här eftersom jag har detta. Man har också möjlighet att välja om man vill att JAWS ska starta när Windows startar. Det där kanske inte är att rekommendera på publika datorer. Så vi lämnar det. Ta OK här. Nästa inställning i JAWS. Under inställningar här. Inställningar menu. Använd pil upp och ner för att lämna menu. Är då att kontrollera att jag har en svensk talsyntes installerad där. Och jag har ju om jag nu har Infovox installerad också så har jag ju en hel del att välja på. Olika röster. Men jag kan ju också växla till annat språk här. Jag väljer den inbyggda svenska talsyntesen här. Och klickar på avbryt eftersom jag är nöjd med det. Annars så tar jag ju spara. Vidare under språk här. Så JAWS-språket ska ju vara svenska och röstprofiler. Där väljer jag då vilken talsyntes som är vald här. Och här kan jag snabbt genom att ta upp JAWS-fönstret och sen gå in under språk här, växla till olika talsyntesspråk. Jag nämnde i början på den här filmen så är då JAWS en fullständig skärmläsare. Det betyder alltså att man istället för att använda muspekaren använder sig av olika tangentbordskommandon för att styra programmet så att man får det återgivet man önskar. Vi tar ett exempel här genom att starta internet. Menu, sökfält, skrivläge. Skriv text i detta skrivfält eller tryck mellan menu, Internet Explorer, distansutbildning med anpassad PC, vertikal struktur väst, in English Language, RSS Fields, sidan A3 regioner, 8 rubriker och 113 länkar punkt.
Ja, som ni hörde här så var det en hel del information som lästes upp. Bland annat hur sidan är utformad genom att jag fick information om att den bland annat hade tre regioner. Och det är alltså vad man kallade tidigare tre ramar. Eller tre spalter kan man väl säga. Vill jag nu gå till en annan sida? Skriver jag in den? Eller om jag har tur så får jag ju ett förslag på det. Sidan är 21 rubriker och 61 länkar punkt. Samma här då. Jag får information hur många länkar sidan har och har jag tur så får jag information om rubrikerna också. 6-0. Skulle jag ha missat den här informationen och vill ha den igen och kanske visuellt också, då kan jag trycka ett kommando som är insert och F1. Detta är en rubrik på nivå. Och får då information om var jag är på webbsidan och hur många länkar sidan har, hur många rubriker och på de olika nivåerna och om det finns några formulärfält. Formulärfält kan ju till exempel vara sökruta. För att få bort den där dialogrutan med eller informationsrutan så klickar man bara i själva rutan så försvinner den. Alltså det är ett skrivskyddat dokument eller fönster. Så man kan alltså inte kopiera texten där utan man använder sig av JAWS läsfunktioner för att läsa där. Skulle jag nu vilja ta reda på vilka formulärfält som finns på den här webbsidan så finns det då ett kommando som är insert och FN. Välj ett formulärfält dialog. Här får jag fram de formulärfälten som finns då och det är sök. Och där skriver jag in, alltså det är själva sökfältet. Det formulärfält kallas också sökknappen, alltså själva knappen jag trycker på. Och även den här kombinationsrutan är då ett formulärfält. Men här kan jag välja ett av de här. Skulle jag vilja ner till den här kombinationsrutan så kan jag då antingen pila mig ner dit. Och när jag har ställt markören där trycker jag Enter. Och som ni ser här då så blir den kombinationsrutan markerad. Vill jag istället ta reda på vilka rubriker det finns på sidan. Då trycker jag Insert och F6. Rubriklista dialog. Rubriklista. Läget just nu. Och får då upp den här alla rubriker som finns på listan förutsatt att man har gjort rubrikerna korrekta på webbsidan. Alltså som rubriker och inte ökat teckenstorleken och gjort fel stil bara. Välkommen till appen Legimus kolon 2. Om jag skulle vilja läsa om appen Legimus så kan jag snabbt hoppa till just den rubriken på sidan här genom att ställa mig och trycka Enter. Och här har vi ju då ett exempel på där det är lite tveksamt om man ska lägga det här som en rubrik eller enbart som en länk. Som ni märker så är det då inte någon text under den här rubriken utan den här rubriken appen Legimus. Det är ju en länk kopplad till en bild. Så här kan man ju bli lurad om man nu inte ser informationen på skärmen.
utan man tror att man kan läsa vidare under den här rubriken. Det hade ju varit bättre att den hade legat som enbart länk, det här. För bilden är ju tämligen ointressant om man använder en skärmläsare. Vi kan kontrollera om den finns som länk också genom att trycka ytterligare ett sånt här kommando. Och det är insert och F7. Länklista dialog. Länka listor. Lyssna allt plus L. 25 av 61. Använd filtrare. Läget just nu. Och här får jag ju upp samtliga länkar då. Om nu rubriken stämmer på det som länknamnet heter, så ska det räcka att jag trycker ett A här. A, Alpenlegimus. Och då gjorde du det. Då hamnar jag direkt på den länken och kan sedan trycka Enter. Alpenlegimus rubriknivå 2 längd plus. Detaljbild av mobiltelefon med applikationen Legimus på skärmen. Grafik. Här är SSPS. Sidan av 5 rubriker och 46 längd. Här hörde ni då att det fanns en väldigt bra bildbeskrivning på själva bilden på den här sidan. Att dialog användas för att navigera. Och genom att välja rubrik här igen. Insert och F6. Rubriklista dialog. Rubriker listor. Alpenlegimus skolorna. 1 av 5. Använd bildparenterna för att flytta mellan och hämta appen kolon 2. Jag kanske vill läsa om appen innan jag hämtar den. Alpenlegimus skolorna. Så jag väljer det här. Enter. Ny leksida. Alpenlegimus rubriknivå 1. Och genom att gå med piltangenterna ner, alltså pil ner, får jag mening för mening uppläst. Blank. Nu är det nya versionen av Alpenlegimus här och du kan nu ladda ner och läsa våra talböcker direkt. Den är gratis och finns på Android och iPhone. För att använda den behöver du ett konto för att låna talböcker. Och så vidare. Och går jag pil upp så får jag då föregående. Nu är det nya versionen av Alpenlegimus här och du kan nu ladda ner och läsa våra talböcker direkt. Den är... Skulle jag nu vilja ha lite mer avancerad uppläsning, ord för ord och så vidare, så är det det numeriska tangentbordet, förutsatt att numlock är av, ihop med nollan som blir en insert-tangent, så kan jag alltså få ord för ord. Mer om detta finns ju i läskommandon för JAWS.